Grekernas mysterium. Jag kan inte hitta den någonstans. Jag har tittat överallt. Den har bara försvunnit. Var inte dum, Orko. Böcker försvinner inte bara. Nej, men den här gjorde det. Tänk, Orko, tänk. Var var boken när du såg den sist? Jag la den där. Den handlade om enhörningar med massor av bilder. Det var Adams födelsedagspresent. Vad ska jag göra nu? Han fyller år imorgon. Jag skulle hjälpa dig, men det är dags för Adams gymnastiklektion. Vem skulle stjäla en bok om enhörningar? Jag ska visa dig igen. Grip tag, dra dig upp. Grip tag, dra dig upp. Det är lätt. Se upp där nere. Om jag kan göra det så kan du. Men du är smidig som en katt. Alla katter är inte smidiga. Du skulle aldrig få mig att pröva det där. Kom igen, Adam. Okej då, en gång till. Det är för hemskt för att se. Menar att allihop har försvunnit? Ja, min kung. Alla böcker i förfädernas bibliotek har försvunnit. Det är alldeles tomt. Men nej, professor Smallen, är ni säker på att ni inte bara börjar på att bli glömsk? Ursäkta här. Jag får lägga mina glasögon ibland. Och jag kommer inte alltid ihåg om jag ätit lunch eller inte. Men jag tappar inte bort böcker. Det är sant. Böcker! Adam, någonting hemskt har hänt. Vad är det, far? Alla kungarikets stora böcker har försvunnit. De har fullständigt gått upp i rök. Även böckerna i biblioteket. Allihop är borta. Ers majestät, jag är förtvivlad. Detta är en fruktansvärd förlust. De där böckerna innehåller all tradition och kunskap om vårt folk. Och alla stora vetenskapliga upptäckter och uppfinningar som vårt folk har skapat. Och de underbara berättelserna. Hur ska vi kunna leva utan de stora böckerna? Det blir svårt, är jag rädd. Det luktar skumt. Dags för He-Man. Tala högre! Vad sa du, Duncan? Jag sa att vi måste hitta He-Man, ers majestät. Det måste vi verkligen, Duncan. Och det är fort. Far, professor Smallen. Om ni ursäktar mig, jag har någonting viktigt att göra. Tyvärr verkar inte min son ta detta problemet på allvar. Vi måste hitta böckerna. Kan inte det vänta? Jag tänkte ta en liten tupplur. Vid Grejskulls makter! Jag har krafter! Där försvann min tupplur. Vi måste till ödesgudinna. Där ser ni! Jag sa att jag inte förlagt boken. Den försvann! Försvann, precis som de andra böckerna i landet. Jag skulle bra gärna vilja veta vem som tog dem. De ska allt få ångra sig. Hur då? Va? Jag kommer nog på något. Ja, jag ska leta rätt på böckerna. Vill du följa med? Klart jag vill! Kom! Vi tar södra vägen. Okej, men varför? För den här. Jag hittade boken bredvid vägen i morse. Wow, vad väntar ni på? Kom, så sticker vi! Ja! Så jättelistigt av mig att ta böckerna. När folket i Eternia kommer på det, kommer de att tvinga kungen att avgå. Och de utnämner mig, den intelligente Batros, till kejsare över Eternia. Batros! Honom skulle jag nästan kunna respektera. Om Batros är så smart, hur kommer det sig då att han stal böckerna istället för guldet eller juvelerna? Därför att tvärt emot dig så har Batros en hjärna. Det han har tagit är värdefullare än guld och silver. Böcker? Naturligtvis, din värdelösa pälshög. Böcker är den verkliga skatten här i världen.
för honom till mig. Nu? Ja, nu din dumskalle. Jag kan ha användning av hans smarta hjärna för att en gång för alla erövra Grayskull och dess hemligheter. Jag sätter igång direkt. Det är mest att du tar saxkäke med dig. Du kanske går vilse ensam din hårsäck. Snart. Vad gör He-Man ditt Grayskull? Det är klart att jag hjälper dig, He-Man. Böcker är kunskap, och de är för värdefulla för att förloras. Ditt svar ligger vid slutet av södra vägen, vid solens tempel. Tack, ödesgudinnan. Men var försiktig. Batros är där och han kan vara listig och farlig. Batros? Jag trodde han höll sig till det mörka Eternia. Han har blivit maktgalen. Kom, stridskatt. Vi har en träff med Batros. Jag hoppas vi går åt rätt håll. Alla veckorna måste ha grävts ner någonstans. Eller kanske finns, eller kanske... Titta, solens tempel. Jag slår vad om att han är där inne. Kom. Inga böcker här heller. Ingenting. Och det var sista. Jag antar att böckerna inte är här. Och jag som var så säker. Idioska! Böckerna, du har hittat dem! Jag har aldrig sett så många böcker i hela mitt liv. Vi måste tillbaka till slottet och tala om för kungen att vi har hittat dem. Gå nu, jag måste hitta boken om enhörningar. Tack och lov att de inte är skadade. Om ni nu tycker så mycket om böcker, så kan ni ta och stanna hos dem tills jag har funderat ut vad jag ska göra med er. Bästen av saxkäke borde vara vid solens tempel snart. He-Man! Det ser ut som om han också är på väg till solens tempel. Jag måste nog hindra honom lite. Gör vad jag säger, ökensand! För du lyder under min hand! Det verkar som om vi har fångat en liten virvelvind, stridskatt. Det borde sätta fart på saker och ting. Blåsa härifrån nu, stridskatt. Den där vinden kommer visst tillbaks efter mer. Vi gör en lerhög. Det där tog andan ur honom. Vi tror att du är smart, He-Man. Jag vill bara förhindra dig lite. Enhörningsboken måste vara här någonstans. Även om du hittar boken, är det inte till någon större nytta om vi inte kan ta oss härifrån. Ni dumbomar måste inse att jag, Batros, snart kommer att styra Eternia. Jag beordrar er att buga framför mig eller ta konsekvenserna. Buga inför dig? Ha! Aldrig! Aldrig i mitt liv! Hets jag! Ledsen att jag stör. Men Skeletor vill träffa dig. Tycker inte om hans sätt att bjuda in mig på. Du är nu brusen skydd, Batros. Jaså, titta i
en plåtskalle. Du skulle ha bett mig snällt, men faktum är att jag vill träffa Skeletor, så du kan visa mig. Ta det lugnt. Ta honom, Ormar! Titta! Ni är ett brev. Max måste arbeta lite mer på det tricket. Jag har några egna tricks. Jag har väntat länge på detta. Och säga att vi har hittat böckerna. Vad är det? Boken! Inredningsboken! Jag måste gå tillbaka! Nej, Orko, det är för farligt. Gå i förväg, din! Jag hinner ifatt dig. Nej, jag går tillbaka med dig. Hoppas vi inte står dig, Saxkäke. Jag tror att mun börjar bli lite rostig. När jag kommer härifrån ska jag visa vem som är rostig. Din ruttna lilla råtta. Sticka och steg, jag bryter mina ben. Här är den. Det är min enhörningsbok. Kom så ger vi oss av härifrån. Håll ut, gamle vän. Jag fann den här ute på vift. Tänkte lämna tillbaka honom till dig. Jag funderar på att sätta honom i koppel. Jag är här för att jag tror att du kan tjäna mina syften. Du ska tjäna mina syften, Batros. Du ska göra som jag säger. Vi får väl se vem som ska vinna vem. Dina löjliga laserstrålar gör vi inget. Nu kan du åstadkomma bättre saker än så. Ska jag bli rädd nu? Fler trixar, Matros! Eller är du klar att snacka affärer? Prata nu. Jag lyssnar. Jag pratar och du lyder! Du är smart, Matros. Inte som en del andra som knappt kan tänka alls. Du har en hjärna som skulle värma mitt hjärta om jag hade något. Vad är det du vill ha? Grayskull! Och du ska hjälpa mig att överraska och inta det. Och om jag gör det? När jag har fått Grayskull och alla dess hemligheter blir jag härskare över hela universum. Då kan jag kanske fundera på att ge dig Eternia att styra. Jag har en plan. Du ser det bästa. En del använder sitt huvud till annat än att odla hår på. Ser man på? Är det inte vår gamle vän Saxkäke? Håll dig undan, He-Man. Släpp honom, stridskanten. Böckerna är viktigare. Krigsmannen, kan du höra mig? Jag är vid solens tempel. Ja, He-Man, jag hör dig. Dela Orko här. Jag känner till böckerna, men... He-Man, vi har fått reda på att Skeletor och Batros planerar en attack mot Grayskull. Jag ber mig genast dit. Kom, stridskanten. Medan ödesgudinnan bevakar bästens gäng smyger vi oss över klyftan från den här sidan. Och hur tänkte du göra det? Här är vår brygga, Ormar. Efter dig, min kära Skeletor. Och vända ryggen mot mig. Åh nej, du går först.
Jag hoppas inte att det är en privat fest. Ta hand om bästen och de andra, stridskatt. Du kanske behöver nya batteri till din laser, Batros. Eller vad tror du? Det är dags för mig att försvinna och ta hand om en annan sak. He-Man, jag tror att vi har kommit till ett vägskäl. Farväl, He-Man. Och jag menar det. Du kommer aldrig att nå botten. Du kommer att falla för evigt. Det ska vi nog bli två. Sätt ner mig! Som du vill, ditt lilla kryp. Tillbaka till det mörka Eternia, Batros. Ja! Det verkar som om stridskatten behöver min hjälp. Och jag som trodde att du behövde min hjälp. Bra jobbat, katten. De är här inne. Men böckerna har försvunnit igen. Vi måste tala om det för He-Man. He-Man, He-Man, kan du höra mig? Klart och tydligt, krigsman, vad är det? Böckerna, de är borta. De har försvunnit igen. Jaså, minsann. Jag vet då vem som tog dem. Jag hör av mig. Kom, stridskatten. Jobbet är inte avslutat. Har du en känsla av att det är någon som bevakar oss här? Nå, He-Man! Trodde du att du bara kunde traska in i ormberget, kanske? Nej, jag funderar på att ringa först. Vad är böckerna, Skeletor? Och varför får ni att tro att jag har dem? Batros hade en idé om att böckerna skulle ge honom makt. Och du skulle stjäla vad som helst för makt. Även Batros idé. Kämpa på du, He-Man. Det där nätet är gjort av elastikum. Det är inte bara ett av de starkaste ämnena i universum, utan det töjer sig också. Du och ditt dumma odjur är hjälplösa. Ta det lugnt, gamle vän. Ja, jag har böckerna. Vad det nu kan göra för nytta. De finns rakt under dig, men du kan inte göra någonting åt det. Det var allt jag behövde veta. Nu, stridskatten. Jag visste att du inte skulle säga sanningen om du inte trodde att vi var hjälplösa. Jag lämnar er nu, men bara så att ni inte blir förkylda. Nu hämtar vi böckerna och tar oss hem. Vi har samlats för att fira att Eternias böcker har återlämnats till deras rätta ägare, Eternias folk. Och det är inte allt. Naturligtvis, det är Adams födelsedag också. Ha en nära Adam. Hipp hipp hurra! Tack ska ni ha. Här är min födelsedagspresent till dig, Adam. Oj, jag har önskat mig den här enhörningsboken så länge. Tack, Orko. Du är toppen! Ja, jag vet. Tack allihop för att ni gjort den här dagen till den bästa födelsedagen i hela mitt liv. Kom igen, Adam. Blås ut ljusen. Glöm inte att önska något. Oj, titta, titta, titta. Oj, oj, oj. Va? Du har verkligen händerna fulla. Ja, jag har så mycket som jag måste läsa. Det är bra, Orko. Du förstår att när du öppnar en bok så öppnar du egentligen dörren till en underbar värld av underhållning och information. Ja, det är sant. Jag hittar allt om vetenskap, drakarsport, men mest om bodybuilding. Har du en bok om bodybuilding? Nej, men att svära på de här böckerna bygger verkligen upp min kropp. Orko.